Jag heter Lovisa, jag är 39 år gammal och jag har civilingenjörsexamen i elektroteknik. Jag jobbar på Tobii som senior mjukvaruutvecklare. Tobis produkter är väldigt viktiga eftersom de kommer rita om hela kartan för hur vi interagerar med datorer. Man kommer börja använda ögonstyrning i kombination med mus, touchboard eller keyboard. Jag studerade på KTH med inriktning på elektroteknik och specialiserade mig på signalbehandling. Jag valde att plugga till ingenjör för jag tyckte om logiskt tänkande och ville utveckla det. För mig betyder min utbildning idag att jag har en bra teknisk bas att stå på och jag har fått ett bra självförtroende för att jag vet att jag klarar mer än man tror. En vanlig dag på jobbet för mig, det är att jag kommer in och kanske har ett par timmar i lugn och ro att sitta och skriva kod. Och sen har vi ett stand-up-möte där vi synkar hur det går för allihopa och vad vi ska fokusera på att göra den närmsta dagen. Det roligaste jag varit med om på Tobii, det var precis i början när jag blev anställd. Så fick jag åka med till Silicon Valley med en liten grupp och besöka lite olika teknologiföretag för att få inspiration och tips på hur man lyckas och även diskutera en del tekniska lösningar. Det bästa med att vara ingenjör är att det är så kreativt och roligt och varierat arbete och att det finns så många möjligheter.